Hej Matte D elever. Nu är det ingen här i salen för alla var tydligen frånvarande här. Jag tänkte vi skulle gå igenom radianer då. Och radianer, det är ett vinkelmått, precis som grader. En radian definieras så här då. Man har en cirkel. Det spelar inte roll hur stort den är. Och sen så, om denna här är R lång, den är R lång. Och bågen här är R lång. Så är vinkeln här B lika med en radian. Det går oss RAD. En rad. Så. Ja, då får vi här att till exempel om man tar hela varvet här så är det 2 pi om radien. Det är omkretsen då. Omkretsen då motsvarar 360 grader. Så att 2 pi radianer, alltså vinkeln på omkretsen motsvarar 360 grader. Det om man sätter in 1 där till exempel så får man 2 pi där. En vinkel i allmänhet är alltid, man tar ju alltid då omkretsen, eller man tar våglängden, fast om man tar hela varvet så blir det omkretsen delat med radien då. Och då, i det här fallet så blir det 2 pi radien, det är hela omkretsen delat med R. Det är alltså vinkeln då, 2 pi. Man brukar skriva, det är inte alltid man skriver ut radianer. Men det är ofta i början av kursen så gör vi det. Och det är lätt att omvandla då här eftersom 2 pi radianer 360 grader. Då om man delar med 2 här så blir det ju pi är lika med pi radianer då. Det är lika med 180 grader. Och då kan man få fram olika omvandlingsfaktorer här. Man kan få till exempel att en radian, om vi delar med pi på bägge sidor, det är lika med 180 grader delat med pi. På samma sätt kan vi kasta om likheten här, så får vi att en grad är lika med pi radianer delat med 180. Då har vi olika omvandlingsfaktorer som vi kan använda när vi ska omvandla då. En uppgift här då, exempel 1. Jag har glömt en grej här med de här formlerna för bågen då. Att bågen här blir att man tar vinkeln gånger radien. Vinkeln gånger radien. Då får man båglängden då. Man kan även räkna ut arean då här för en cirkelsektor här då med vinkeln B då, och då blir det alltså B gånger radien i kvadrat delat med 2. Hur kan man då få fram de här formlerna här? Ja, den första där är inte så svår här. Vi ser hur det räknar ut den. Ja, det är enligt definitionen av vad vinkel är för någonting. Vinkel är ju då våglängd hela radien. Här är det väl lite värre. Här får man se hela cirkeln då.
Den är då, arean är från helt jämt för låg. Är pi gånger radien i kvadrat. Alltså pi gånger radien gånger radien. En del av den då blir ju att man tar en vinkeldel av den då. Vi säger här. Då tar vi alltså av hela varvet, så tar vi då och tar A i sektor då. Då blir det en del då av cirkeln här. Det blir alltså vinkeln i radianer då delat med hela varvet, 2π, 3 gånger pi gånger r i kvadrat. Och då ser vi att pi tar ut varandra här och förkortas bort då. Och kvar där uppe blir v gånger r i kvadrat delat med 2. Och det är den formeln på sektorna som vi har givet i boken då. De här lät inte där i boken. Då har vi tagit fram de formerna här. Sen har vi då ett exempel här. 44 grader ska göras om till radianer då. Då skriver man alltså 44. Och sen tar man då grad här. En grad är pi radianer delat med 180. Då skriver man alltså pi delat med 180. Och enheten blir radianer. Den behöver man inte skriva ut förrän på slutet då. Sen tar man bara räkna ut här på min räkning då. Och då får man det här till... ja, de skriver om det så här. Det är lite onödigt. Det behöver man inte göra. Så. Och sen räknar man till att det blir 0,768 radianer. Det är det omvandlat då till radianer. Sen har vi då 45 grader till radianer. Så är exakt då det här också då. Då tar man alltså 45. Vi kan gå efter den mallen här då. 45 gånger pi delat med 180. Då kan vi ju dela här. Om ni känner till cirklar här så vet man då att 180 går att dela 4 gånger med 45. Man kan ju också göra det i två steg. Att man delar med 5 först. Då blir det, delar den, bägge den här är delbar med 5, så blir det 9 pi. Delat med, delat den med 5 här. Det är 5 i 18 ja. 3 gånger. Så blir det resten 3. 5 i 30 och 6 gånger. Så. Och sen så här. Den siffrosumman där är 9, så bägge de gånger och delar med 9. Så delar man med 9 här. Då är det 1 där. 1. Och så blir det 4 där. Så effekten var 9, 4. Då blir det pi. Fjärdedelar. Radianer då. Det är svaret där. Exakt då. Sen kan man räkna ut ungefär också. Sen kan vi ska ta exempel 2 också. Jag ser det här nu. Ser jag bra ut? Kolla här.